Lyssna endast på denna inspelning när du ligger i sängen och är redo att somna. Denna ljudfil som du nu lyssnar på syftar till att få dig att slappna av, somna djupt och bekymmersfritt. Och du kan som vanligt lyssna på det här när du är på väg att somna, men också om du skulle vakna mitt i natten och inte kan somna om. Musiken som du kommer att höra i bakgrunden är en speciell typ av musik som är anpassad för att få dig att slappna av och komma till ro. Börja nu med att lägga dig till rätta. Hitta en ställning som är skön och avslappnande. Och bara ligg där och lyssna på min röst. När som helst under denna stund, om du känner att du vill ändra din ställning, lägga dig mer bekvämt, så är det bara att göra det. Och det kommer inte störa din avslappning det minsta, utan snarare göra dig ännu mer avslappnad. Om en liten stund kommer du vara så avslappnad så att alla tankar från dagen, saker som du har grubblat på, saker som du har bekymrat dig, kommer bara försvinna iväg och inte vara där längre, utan ersättas av en djup avslappning och en rogivande och härlig sömn. Om ett ögonblick så kommer jag börja räkna från 10 och nedåt. Och jag vill att du samtidigt som jag räknar kommer du räkna nedifrån från 1 och uppåt. Så om jag säger 10 så tänker du tanken på siffran 1 och säger jag 9 så säger du siffran 2 tyst för dig själv. När du räknar ditt första nummer vill jag att du föreställer dig att du slappnar av och sjunker djupare och djupare ner. Och när du räknar siffran 2 så vill jag att du föreställer dig att du slappnar av dubbelt så mycket. Siffran 3 gånger så mycket och så vidare. Då kör vi. 10. Och du räknar 1. Känn hur sängen känns under dig. Och tillåt dig själv att slappna av nu. Samtidigt som du släpper tankarna på allt annat än just lyssna på mig. 9. Och du räknar 2. Dubbelt så djup. Tillåt dig själv att bara släppa taget och låta det bli tyngre och tyngre. 8. 3 gånger så djupt, 3 gånger så tung, 3 gånger så trött. Och 7. Tiden är inne för att vila nu. Och 6. Fokusera på andningen. Hitta ett behagligt lugn. Och sjunk djupare. Och 5. Fortsätt djupare och djupare. Och 4. Kan lägga märke till ditt huvud som ligger mot kudden. Som blir tyngre och tyngre. Och 3.
höstlöv som släpper från sitt träd och sjunker ned, ned på marken. Och två. Låt en våg av avslappning gå genom hela din kropp. Och en våg till. Och en våg till av avslappning, precis så. Och ett. Bara slappna av och vet att det är dags att sova nu. Du kan släppa alla siffror och bara slappna av fullständigt och släpp allt som inte har med sömn och avslappning att göra. För du har lagt dig nu och vet att det är dags att sova nu. Och alla andra tankar på andra saker än att sova nu vill jag att du släpper. Och medan du somnar nu så kommer jag att fortsätta prata med dig. Och du behöver inte lyssna om du vill somna istället. Så är det helt okej. Och därför kan du känna att den tanke som kommer komma att dyka upp är där. Och åker vidare bort. Vilket gör att du slappnar av djupt. Djupare och djupare. Föreställ dig nu att du står i en park. En vacker, solig höstdag. Med klar och härlig luft. Se trädens löv i magiska färger. Allt från gult, orange till nästan röda. Känn den klara luften och njut av varje andetag du tar. Samtidigt som du låter varje andetag få dig att gå djupare och bara fortsätta slappna av mer och mer. Släpp alla tankar, alla saker och låt dem bara försvinna iväg. Bort. Ta en stund nu och ta in den här platsen som du befinner dig. Lägg märke till alla träden som står där med sina färger. Kanske är det någon vind som kommer. Kanske ser du några löv som lämnar träden och påbörjar sin väg nedåt mot marken. Föreställ dig nu att en bit bort kan du se en stentrappa som leder neråt. En liten trappa med fem fina stentrappsteg. Och du går fram till den här trappan som leder ner. Och nedanför kan du skymta som ett behagligt skimmer. Nästan som om platsen nedanför så åt dig att komma dit. Precis där trappan börjar kan du se en skylt där det står: den som går ner försumliga trappan
kommer bli tröttare och tröttare för varje steg. Och du står nu på steg 5 och inser att effekten av trappan redan börjar påverka dig och du känner att du blir mer och mer sömnig. Och ner till steg 4 på trappan. Tittar omkring och blir medveten om lövens färger. Du blir medveten om trädens stammar. Och du kan se den klara himlen. Och därför går du 10 gånger så djupt ner i den här sköna avslappningen. Och steg 3. Bara fortsätt ner på denna sömnens trappa som tar dig djupare och djupare ner. Och steg 2. Stanna upp en stund på steg 2 och ta all avslappning du har fått så här långt och låt den dubbleras. Och sen dubblera den. Dubblerade avslappningen igen. Och steg 1. Sista steget. Bara fortsätt slappna av och gå djupare. Och när du kommer ner så märker du att det här skimret som du såg tidigare och som nu omger dig har en avslappnande effekt. Och för varje andetag du tar andas du in avslappning och ro från denna plats som är gjord för att vila, sova och bara gå djupare. Och nu när du är så nära sömnens rike och knappt hör min röst längre, så ser du av en konstig anledning en mysig säng som står här i parken där du befinner dig. Och i den här sängen kan du se dig själv ligga och sova. Du ser dig själv sova så djupt, så skönt. Ta en titt på dig själv där du ligger. Se de lugna andetagen som du tar. Se hur rofyllt du ligger där. Se hur bröstkorgen lugnt andas in och andas ut. Och andas in och andas ut. Se hur rofyllt du ligger där. Mycket mer avslappnad än du tidigare varit. Ta en stund och titta på den här personen. Den här versionen av dig som ligger i sängen. Och föreställ dig nu att du blir den du som ligger där och sover.
Föreställ dig att du kan glida in i den personen och få all sömn, avslappning och vila som finns där. Och bara släpp allting och bara gå djupare och somna nu. Och bara fortsätt att vara den här personen som ligger där i den här sängen. Och när du ligger i den här sängen och sover nu, så börjar du drömma en dröm. En dröm om att du sitter på en bank, en vägbank bredvid en väg, en stor motorväg. Och du tittar på bilarna som åker framåt, tillbaka på den här motorvägen. En stril ström kommer bilarna åt båda hållen. Och tänk till tanken att de här bilarna är dina tankar som kommer. Ena tanken går åt ena hållet och andra tanken går åt andra hållet. Och du inser att nu när det är dags att sova nu, att låta de där tankarna bara åka iväg. Tänk dig en tanke som kommer, en bil som kommer på den där vägen. Du ser att den kommer där, men se samtidigt att den försvinner iväg på vägen och den där bilen blir mindre och mindre och mindre och försvinner bort. Och du inser när du sitter här och tittar på de här bilarna som bara far förbi, att man behöver inte följa med varje tanke, utan man kan låta dem bara passera. Du lägger det där på bredvid vägen, skön gräsmatta. Och du sluter dina ögon och somnar även där. Och lämnar de där tankarna. De får åka bäst de vill där borta. Du har stängt dina ögon och bryr dig inte ett dugg om de tankarna. Och skulle det komma någon, så bara låt den åka iväg bort. För du är på ett bra avstånd från de tankarna. Och imorgon kommer du få alla fördelar efter den här djupa sömnen som du just ska in i. För den här luften som du andades in efter att du hade gått ner för trappan. Det här skimret och den luften. Du andades in på den här magiska platsen. Kommer ge dig en bra morgondag. Där du är utvilad. Och redo för en ny dag. Och just därför är det dags att sova nu. För du är en fantastisk människa. Och du är värd att ha det bra. Och när du vaknar imorgon, kommer du känna att du har lite bättre självförtroende än du hade innan du la dig. Du kommer känna att du känner dig starkare. Du känner dig mer utvilad. Du är värd att ha det bra. För
för du är en fantastisk människa. Det är dags att släppa alla tankar på allt annat än att somna nu. Kan låta en våg av avslappning gå från toppen av ditt huvud, genom ansiktet, halsen och nacken. Axlarna. Låt, om det är några spänningar i axlarna eller någon annanstans, bara försvinna iväg. Kanske kan sätta den där spänningen på någon av de där bilarna som vi pratade om tidigare och låta dem bara försvinna iväg. Bröstet, ryggen bara slappnar av. Dina höfter. Känn hur tungt du ligger i sängen. Det är som nästan du sjunker ner in i sängen. Och dina lår slappnar av. Dina knän. Dina vader och dina fötter slappnar av fullständigt. För det är dags att sova nu. Slappna av. Och du vet att du är trygg. Somna nu. Sov nu. Slappna av och somna nu. Släpp allting. Bara låt det försvinna iväg och sov nu. Och somna nu.
slappna av. Och du vet att du är trygg. Somna nu. Sov nu. Slappna av och somna nu. Släpp allting. Bara låt det försvinna iväg och sov nu. Och somna nu.
Slappna av. Och du vet att du är trygg. Somna nu. Sov nu. Slappna av och somna nu. Släpp allting. Bara låt det försvinna iväg och sov nu. Och somna nu.
slappna av. Och du vet att du är trygg. Somna nu. Sov nu. Slappna av och somna nu. Släpp allting. Bara låt det försvinna iväg och sov nu. Och somna nu.